Här sitter jag, Linus Alin, tillsammans med Daniel Roth på väg upp till Karlskoga för att se den fjärde kvalmatchen mellan Karlskoga och Rögle. Och det är Rögle som har 3-0 i matcher. Daniel, vad tror du blir Rögles nycklar i kvällens möte? Att kanske börja lite bättre än vad de gjort i tidigare matcher. Vi har fortfarande inte sett Rögle göra mål i någon period 1 och 2 så långt. Tre kraftfulla vändningar har vi sett, men en bättre start skulle de nu behöva skaffa sig. Men de här tre matcherna som vi har sett hittills har ju gestaltat sig på ungefär samma sätt. När Rögle har svårt i början och sen vänt på matcherna och lyckats vinna efter förlängningen nu senast också i Lindab Arena. Är det en tillfällighet att de ser likadana ut, eller kan det, vad beror det på, tror du? Ja, men jag tror det är nog, de är nog ganska fast i mönster. Karlskoga har nu sett ut så här ganska mycket den här säsongen. De har tutat och kört från sekund ett och vunnit väldigt mycket och kommer liksom hit med som ett vinnande lag med ett gott självförtroende. Rögle har ju fått anpassa sig ganska mycket efter motståndet, har ofta intagit den här liksom försiktiga rollen. Så jag tror helt enkelt att det är ganska mycket spikade roller efter en lång säsong. Kan det vara så att Karlskogas bensin tar slut i slutet av matcherna? Ja, det är inte omöjligt. Det har ju sett ut så. De har inte riktigt orkat i någon av matcherna. Och det är väl ganska förståeligt. De har ju kvalat sig sönder och samman här. Men vi har ju själv sett Rögle tidigare år kvala som dårar. Och någonstans tar ju bensinen slut. De har tappat några viktiga pjäser längs vägen också. Så att, det är nog en faktor. Och det blev lite förändringar också i Rögles lag ikväll. Filip Karlsson gick sönder senast, gjorde även Kristoffer Liljevall. Vilket innebär att Mattias From och Ludvig Elvenäs kommer in och startar. Vad tror du det betyder för Rögle? Det är ju två lojala pojkar, Ängelholmare som faller ifrån. Viktiga lagspelare, ödmjuka lagspelare som spelar boxplay. Liljevalls betydelse kan väl... Det har ju sett ut lite som att han har hasat runt och haft ont, tycker jag. Man har kunnat se, och det fick vi väl bekräftat nu också. Så att, framförallt Liljevall, att hans liksom mentala aspekten är att kaptenen är borta. Han är ganska mycket härför. Kanske inte, alltså spelmässigt kanske inte det är de två liksom tyngsta korten som faller fram, men det är två symbolspelare ändå som är viktiga för det här gänget. Och centra. Till sist, vad säger du generellt om läget Rögle skaffa sig då? 3-0 i matcher mot SHL-lag, mot Allsens lag. Går det att tappa detta? Alltså, det tror man inte. Men Rögle har inte direkt varit något lag man har stött klockan efter den här säsongen. Så att, nej, jag tror väl att de kommer att reda ut det här. Men jag litar inte riktigt på det här gänget. Jag vill se dem göra det först. Så att, som jag skrev senast, jag tror de ska försöka banka in den här matchbollen snarast möjligt. Vi kommer givetvis läsa på fullt ut på hd.se från 19:15 när det är nedsläpp i den här matchen. Jag hoppas att ni hänger med oss hela vägen.